Tack ska ni ha och välkomna till en speciell kväll. För att travestera Beatles, Sgt. Pepper, it was 40 years ago today. Ja. För 40 år sedan så kom mitt första album ut, en LP, Restless Mind. Alltså, jag minns ju den dagen när jag satt hemma i pojkrummet i Sandviken och höll den här LP-skivan i min hand. Jag tänkte att nu har jag uppnått allt. Jag är klar. Skönt att man kan ha så fel, va? Vi ska spela alla låtarna från plattan. Vi ska ta låtarna i precis rätt ordning som på plattan. Spela på samma gitarr som för 40 år sedan. Ja.